Hallå och välkomna till en ny video. John Collin heter jag och idag tänkte jag prata lite om det här Animoji som Apple har på sin nya iPhone 10 eller X. Så det är de här som ni, om ni såg presentationen av iPhone 10 så visar de här kycklinghuvudet, grishuvudet, enhörningen när det liksom face-trackade hans ansikte. Så att den här Animojin gjorde samma uttryck som han gjorde. Man kan spara in ett röstmeddelande till exempel när man har meddelanden till en kompis. När man är en annan figur helt enkelt. Så för att göra det så tänkte jag att vi går in på mobilen så ska vi börja en inspelning här. Så får ni se mitt ansiktsuttryck. Och sen kommer jag lägga upp mobilskärmen då på andra sidan. Så ska vi se, helt enkelt se hur det går. Så till att börja med så går man in på ett meddelande. Och ska skriva till någon kompis eller någon annan. Jag tror det bara funkar via iMessage. Så att ni måste ha en annan som har en iPhone helt enkelt för att det här ska funka. Sen trycker ni på den där loggan där. Och tryck på apan där nere. Sen kan du bara klicka upp pilen där så får ni upp liksom hur det ser ut. När du trycker på röda cirkeln så spelas det in. Och som vi ser nu så är jag en gris. Det följer mina munrörelser väldigt bra. Som ni ser, jag ska försöka matcha in ljud så att det passar. Men ni ser att den face trackar väldigt bra. Det är i princip noll lag. När man blinkar med ett öga, man kan se arg ut, glad, förvånad och så vidare. Så den är väldigt bra. Vi kan byta runt lite och kolla. Den här är kanske allas favorit. Men väldigt liksom bra. I princip så är det som att kolla i spegel bara att man är en annan figur. Alltså då menar jag att det inte är så mycket lagg. Så det har de gjort verkligen bra jobb med det. De har ett eget speciellt chip som arbetar just specifikt för att följa det här. Och så vidare. Så mycket imponerad av det här. Som jag berättade i gårdagens video så är det liksom de jag har visat upp några funktioner varit mycket imponerade. Så om ni är inne i en butik så kolla gärna in det så får ni verkligen se hur pass bra det är. Det gäller även när vi går in på till exempel Snapchat och så vidare. Vi kan gå in och kolla på den. Så är just den här masken och sånt man får på sig själv. Ska vi bara byta kamera och sen ska vi försöka lägga till en fin mask här också. Som den liksom stannar väldigt, väldigt bra på huvudet. Jag kommer visa appar, till exempel Ikea-appen, där man kan placera möbler också in i huset. Det är också en sån här AR-funktionalitet som vi kommer vidare med. Och vi maskar. Den är liksom inte att den tappar nästan aldrig, utan väldigt bra. Har vi någon som är mer rolig kanske? Finns inte jättebra, men i alla fall väldigt bra funktion och en liten rolig sån sak. Som man kan ha på sin nya iPhone X. Kanske inte sån här jättenödvändig funktion som sagt. Men helt enkelt rolig och tekniken är väldigt bra. Alltid kul att kolla på grejer som fungerar. Väldigt smärtfritt sådär. Så glöm inte att kommentera vad ni tycker om den här funktionen. Är det något ni skulle kunna använda av? Apple har gaddat upp sig med det med sina nya mobiler. Så förhoppningsvis så följer andra utvecklare med. Och just med det här Face ID, face tracking och så vidare. Tror jag kan bli något större sen. I alla fall, tack så mycket för mig. Vi hörs imorgon. Ha det bra. Hej då.